Tjejerna fick förmånen att välja in en av dem. Den som får stanna med oss i natt är Filip. Vilket resulterade i att Kristoffer skickades ut. Jag blev väldigt besviken. Det tog slut fortare än vad jag hade tänkt. I Edens lustgård befinner sig nu Nelly, som innehar titeln som Eva. Robin har titeln som Adam, men Pontus väntar på att få utmana honom. Nu ska även Kristoffer ge sig in i konkurrensen. Jag kommer en någon. Där tre killar slutligen ska bli en. Jag får det bara vara två. Tror du det blir någon fisk i mjärden nu då? Jag tror mycket på den där att vi gjorde som en tratt in, alltså som en staket. Absolut. Skulle kunna sätta den på andra sidan också kanske. Ja, fast nu, du menar mjärde till? Nej, men ett staket så båda, från båda hållen. Ja, men det var ju ganska, det var en stor sten där liksom. Mm. Så det blir nog svårt nu. Robin är inte speciellt händig. Han är ingen fiskare, han är ingen jägare. Han har väldigt mycket idéer, fast inte så många som fungerar, tror jag. Du gräver ett hål i backen liksom. Ja, men det har jag gjort. Jag har grävt det. Ja, okej, men du får göra ett större. Mm. Han är nog mer en storstadsmänniska, tror jag. Men han är en väldigt trevlig kille. Lätt att umgås och prata med. Jag tycker faktiskt väldigt mycket om honom. Och sen även att det finns kokoskrabbor. Visst inte ens vad det är, att det fanns. De kan väga upp till 5 kilo, typ. Skämtar du? Ja. Kokoskrabbor? Jag och Pontus är nog lite för olika för att kunna bli vänner hemma. Vi har så skilda liv. Men han lär mig ganska mycket om just med fiske och hur allt funkar. Och jävla klor alltså. Jävla, vill man vågar man gå fram till ja, men de är ju väldigt långsamma. Så han är ju en stor tillgång liksom. Ja, de är stora aliens liksom. Fan vad coolt det var sedan ton. Han är nog 1000 gånger bättre än överlevare än mig, men det är det enda han är bättre på. Vi kan ju ställa den andra mjärden åt andra hållet, så kan vi fånga i båda riktningar. Exakt. Vi har ju en till liksom. Och där ute går det ganska stora fiskar, tror jag. Så vi kan lägga den där borta. Pontus tar väl ledarrollen när det gäller fiske, jakten och sådär här. Det tar sig det här ju. Jo, en. Sådär. Är det en fiske? Jajamensan. Han har ju mycket kunskap och erfarenheter. Samtidigt tycker jag att det har funkat bra tidigare utan honom också, när jag och Robin har kört själva, för då har vi inte haft någon riktig ledare, utan vi har kompletterat varandra bra, både han och jag, så att vi inte behövt någon ledare liksom. Fint. Och samma liten. Det var typ en akvariefisk, men men det är ingenting personligt mot Pontus, utan det är ju bara att han är ännu en utmanare och tycker det funkar bra ändå. Det känns riktigt bra ändå att få en värdig och ärlig chans att verkligen kunna utmana. Och en stor revanschlust sen tidigare. Mina egenskaper som jag tror kan räcka väldigt långt är att jag är väldigt tävlingsriktad. Men när det väl gäller så då tänker jag bara på mig själv. Kommer det någon ny kille? Nämen! Hej! Ja. Tjena! Tja, Kristoffer. Pontus. Hej, Nelly. Trevligt. Shit. En till utmanare. Ja. Spännande. Riktigt kul. Ja, du har ingen aning om vad det här innebär. Nej. Nej, precis. Vad var det för en annan kille då? Som det var Filip. Så jag hade en intervju. De delade upp sig i 2 gäng. Och sen kom beslutet, så det var riktigt chockande och snabbt alltså. Ja, fy fan. Det känns riktigt kul att vara tillbaka och det ska bli spännande att se vad som händer. Jag tycker Kristoffer verkar trevlig, han verkar snäll, väldigt lättsam. Och han verkar också ha den här viljan som de flesta har här, att verkligen, verkligen vilja tävla och spela spelet. Så jag tyckte han verkar som en skön kille. Hur har ni det då? Ni är bara 3. Ja, han är bra. Det är Edens lustgård. Mm. Ja. Och här får det bara vara 2. Ja. Så att det kommer förmodligen att bli en tävling. Ganska område. För mig spelar det absolut ingen roll vem som kommer hit. Detta är ett spel och jag är här för att spela spelet. Skiter i vilka mina motståndare.
Spännande va, hörni? Oj, vi får brev. Mm. Yes. Läs högt. Hej Adam och Eva. Ni är nu två nya utmanare hos er i Edens lustgård. En av dem kommer möta dig Adam imorgon. Vem det blir kommer nu att avgöras i en duell. Linda. Okay. Och gud, jag trodde jag skulle få stå inför ett val och välja. Så du är i duell nu då? Ja. Du kom ut på ön igår liksom. Ja. Och jag har varit här i 15 dagar. Eller 15 dagar. Bästa grejen för mig hade varit något med styrka eller löpning. Jag har lite mer energi än han och tror att jag kan dra fördel av det. Även om det känns som att han är riktigt stark. Jag känner mig jävligt pigg fortfarande, men det är klart att jag har ju säkert gått ner 10 kilo. Så. Ja, precis. Man känner att man har tappat muskler, självklart. Men man känner även hur man har lättat i kroppen. Liksom. Man är som en fjäder mot tidigare. Så jag tycker absolut att man saktar sig för mig. Vi får se vad som händer. Ja. Men må bäst om man minnar. Ja, lycka till. Ingen mer med det. Bra grabbar, tryck du. Kom igen, kämpa. Om jag inte bryter båda benen, bägge armarna och sätter en kokosnöt i halsen så kommer jag vinna det här. Jag är så jäkla laddad. Ser riktigt fram emot det här och må bästa man vinna. Jag är alltid 100% taggad när det gäller tävlingar, så att jag kommer att göra allt för att vinna det här. Nu kör vi. Med hjälp av en machetes, tändstål och virke gäller det att få till en eld så snabbt som möjligt. Eldens lågor ska vara så kraftiga att de bränner av den uppspända linan. Den som först lyckas få av sitt rep vinner. Förloraren är tvungen att lämna Edens lustgård och är ute ur Robinson. När jag fick reda på tävlingen så tänkte jag väl direkt att det här kanske inte är min favoritgren. För att tända eld så har jag nog gjort det en gång tidigare. Så. Det var väl i skolan för en 10-15 år sedan. Det är ju den här typen av grejer jag håller på med. Jag älskar ju vildmarksliv och det blir mycket tända elda liksom. Om jag inte bryter båda benen, bägge armarna och sätter en kokosnöt i halsen så kommer jag vinna det här. Och gör jag inte det så är jag inte värd att vara kvar. Så enkelt är det. Kör! Jag kommer att försöka ta det ganska lugnt. Börja med det minsta stråna först och tända i då. Och sen försöka bygga på liksom. En liten kub. Bra grabbar, tryck du. Kom igen, kämpa. Bra jobbat med dig, kom igen. Det är riktigt offer. Tändstiftet gick ju av ganska snabbt. Så då börjar jag ju sätta machetan i fingrarna istället. Det är ju bara att köra på. Du kan förbereda maten, Nelly. Ja, ta bort pannan. Yes. Det är riktigt offer. Fritt offer. Yes. Bra kämpa, bra jobbat som fan. Bägge två. Mm. Grattis. Tack. Snyggt jobbat som fan. Tack. Just nu känns det jävligt snopet, jävligt besviken. Jag hade hoppats på mycket mer. Men jag gav allt på den utmaning jag fick. Tyvärr höll inte det. Det var glöd på det jävla skiten. Ja, du hade ju upp den. Den jävla grinen är väl ändå. Efter att ha haft glöd några gånger så ville inte det sätta fyr och få den elden som jag ville. När han precis fick en gnista började han direkt lägga upp lite för stora pinnar om man säger så. Då. Så att, han hade nog inte riktigt rätt teknik där. Så det var ju så kärna att tre gånger hade jag så bara släckte sig direkt. Mm. Men ja, började vinna. Ja. Det gör väl mest ont
inuti mig. Jag hade hoppats på mycket mer. Jag såg verkligen fram emot det här. Den lilla glöden som jag hade, den släcktes riktigt. Jag ville gå hela vägen. Så visst, det känns jävligt tomt och slitet överallt. Ha det bra nu! Hejdå! Hejdå! Men jag får vara nöjd för den lilla stunden jag var här. Och var jävligt kul att träffa de människorna som jag träffat. Jag skulle gärna vilja träffa hela gruppen på hela ön. Men ja, man kan inte få allt. Det känns bra att vara kvar. Jag hade väl nästan, eller var väl nästan på väg hem en stund efter örådet där. Och, så det känns kul att vara tillbaka. Liksom. Jag har blivit ännu mer tävlingsinriktad nu och känner att nu jävlar ska jag vinna det här. Liksom. Ta med kniven bort då. Ja. Om det skulle bli tävling framöver mellan Robin och Pontus och Pontus skulle vinna, skulle jag självklart ta det ganska hårt. För att jag känner ändå att jag och Robin har blivit så pass tajta och jag ser verkligen honom och mig som framtida partner i spelet. Jag försöker ju fortfarande hålla glöden vid liv även när jag umgås med Pontus och sådär, för att jag vill ju ändå att han ska ha förtroende för mig också. Men han vet ju att jag och Robin vill köra ihop. Pontus, han säger att han har gått ner 10 kilo och han ser fortfarande stark ut. Han säger att han känner sig rätt stark, så att jag tror att han blir en fysisk tävling så blir han farlig. Det som driver mig är väl att jag vill hämnas på de andra grabbarna som stack mig i ryggen. Jag kommer käka upp dem om jag får chansen. Imorgon fortsätter Robinson-äventyret i sjuan. Lagen drabbar samman i ännu en Robinson-tävling. Kör! Där förlorarna hamnar i öror. Kom igen. Men mitt under upptakten kommer en omvälvande överraskning. Lämna Robinson 2015. Linda. Spännande. I Edens lustgård ställs Robin och Pontus mot varandra. Robin har ju bara haft en motståndare än så länge, så att det är klart att det är därför han har klarat sig kvar så länge. Missa inte den spännande uppgörelsen om vem som ska få stanna kvar på ön. Här på TV4 Play.